Mikael Persbrandt döms till fem månaders fängelse för narkotikabrott i det kokainmål han misstänks vara inblandad i. Den välkända skådespelaren är en av de utpekade köparna och ska enligt åtalet ha innehaft 12 gram kokain. Mikael Persbrandt överklagade domen rekordsnabbt och Expressen var på plats när överklagan lämnades in. Berätta vad det här överklagandet innehåller. Eh, överklagandet innehåller en... Eh... Ett enkelt överklagande helt enkelt. Kan du läsa upp vad som står? Nej, inte riktigt. Mikael Persbrandt delar inte tingsrättens bedömning och därför har vi överklagat. Överklagan kunde sedan hämtas ut av Expressens reporter på plats. Och Magnus Hellberg läser här högt ur överklagan. Här i min hand så har jag alltså överklagandet från Mikael Persbrands advokat Per Liljeqvist. Det gick alltså rekordsnabbt innan det kom in här till tingsrätten. Så man förstår att Det är en stor besvikelse Det är stor frustration hos Mikael Persbrandt och hans juridiska ombud. Jag läser direkt ur överklagandet eh, som är undertecknat Per Liljeqvist och Partner. Persbrandt förnekar brott. Han har icke förvärvat mottagit eller betalat för något narkotikaparti om 12 gram kokain. Persbrandt delar icke tingsrättens bedömning i sak. Mot hans förnekande är åtalet icke tillförlitligen styrkt. Persbrandts advokat, Per Liljeqvist, skriver i ett sms till Expressen att han inte delar tingsrättens analys. Han har tidigare sagt att det inte går att bevisa att narkotikan har levererats till Persbrandt och att det saknas bevis i form av beslag och pengar. Nästa instans är hovrätten. Enligt Expressens nöjesreporter David Lillemägi kan domen mot Persbrandt förutom rent rättsliga konsekvenser, även påverka hans karriär. Jag jag sagt tidigare i också så, så är det ju på något sätt ett, ett nytt steg när det just går till en dom. Det har ju varit försvårande att, att det har åtal mot honom och att det också kommer en dom är ju ytterligare en grad liksom, av försvårande omständigheter om, om man ska uttrycka det milt. Uh, vi, vi såg ju till exempel när Persbrandt 2011 återigen åkte dit i en rassia på Sopar på Stureplan i Stockholm. Också då var det kokain inblandat. Han dömdes till böter. Efter detta så blev han ju av med välgörenhetsjobb, bland annat. Han var representant för Unicef, om jag inte minns helt fel. där. Och, och blev av med det uppdraget. Och det är ju även sådana saker som såklart kommer påverkas Framförallt då när det kommer en, en dom mot honom.